då har vi kommit i den situationen att man står här och ska hålla ett litet tal och göra en liten grej. Och det är så att det är en härlig upplevelse att få gratulera Hamnarbetarförbundet som då fyller 50 år. När jag var med och startade här så var det ju så att det var ju journalister och övriga som sa det att det kommer aldrig att det går. Ni kommer inte vara kvar efter ett år. Och nu har det gått 50 år. Så det är ju med viss glädje man står här och säger det så att säga. Men man kanske glömmer varför Hamnarbetarförbundet bildades. Och det kan vara många som har olika åsikter om det, men jag har en åsikt och jag kommer att redovisa den så att säga. Det var ju så att vi var med i Transportarbetarförbundet 71 och 70 och fram, bakåt, men det var ju så att Transportarbetarförbundet ville då skapa stora avdelningar. Och det var egentligen inte hamnarbetarna i Sverige så väldigt intresserade av. För det skulle innebära att vi inte fick vara med och påverka vår egen lokala arbetsplats på samma sätt som vi var vana vid. Vi ville påverka vår egen arbetsplats. Och det var en situation som kom från 60- och 70-talet. Och allt detta gjorde att vi ville påverka helt enkelt, och när det kom storavdelningar så hade vi fått sämre möjligheter att påverka det lilla i våran egen hand så att säga. Det var ju också så då att det blev en debatt emellan Transportarbetarförbundet och hamnarna, och de skulle till varje pris med Hans Eriksson i spetsen gå och genomföra detta. Norrlandshamnarna bestämde sig för att vi är intresserade av detta. Vi vill ha våra lokala situationer runt omkring i Norrland. Halmstad hamn var också en av de hamnarna som resonerade ungefär på samma sätt. Och det tog inte lång stund för en Transportarbetarförbundet med Hans Eriksson i spetsen hade uteslutit Norrlandsavdelningarna och Halmstad. Då hade vi i Göteborg naturligtvis bevakat frågan ganska hårt och var alltså beredda på vad som komma skulle, och vi ville faktiskt aldrig släppa våra kamrater i Norrlandshamnar eller i Halmstadhamn och så där vidare. Så vi beslutade, men hade en interimstyrelse och beslutade att vi följer med Norrlandsavdelningarna och Halmstad. Det var ju också då att en stor fråga på den tiden var ju att vi hade rätt att anställa och avskeda våra egna förtroendevalda. Och det var vi ganska noga med, men de ville ju upp i centralt så ville de ju att det är vi som styr detta, vilka som ska bli till exempel ombudsmän och så vidare. Så vi hade en stor diskussion runt om kring detta. Men beslutsvägarna ville vi skulle vara närma avdelningen. Och sen hade vi en annan fråga som kanske är lite dum att säga, men jag säger den ändå, att vi ville styra in representationen ganska hårt. Och det var ju så att det kanske var ett annat levande på fackföreningsrörelsen på 60-talet, och den ville vi alltså styra in nu så att våra egna medlemsavgifter skulle absolut inte gå till hård representation. Och det var också en stor fråga som man kanske glömmer av idag. Det fanns ju några stora eldsjälar i det här som liksom gjorde att detta kunde genomföras, att bilda en ny fackförening. Det är alltså ganska stor grej, och vi var ganska dåligt påläst hur man skulle göra då, men med erfarenhet och med en bra anda så fixar vi ut detta på något sätt som har gjort att vi kunde hålla på i 50 år nu. Och då ska jag passa på och nämna några personer som har en avgörande betydelse för att detta skulle gå i 50 år.
Och då räknar jag upp lite folk här och så vidare, så får vi se. Det är ju så att Carl Nilsson i Örnsköldsvik var ju en stor pådrivare i Norrland. Gunnar Norberg var en stor profil som ifrån Lunde som såg till att detta genomfördes. Det fanns Wikström och det fanns Lennart Jonsson i Stockholm och det fanns Sjölund. De höll i de centrala delarna runt omkring att bilda en ny fackförening. Ny anda, ny fackförening. Men det var också andra som var väldigt drivande i det här, framförallt i lokalt i vår egen hamn. Och de personerna sysslade ju då mycket mer med lokala frågor. Och då vill jag vill slå ett slag för dem som har sett till att detta blev som det blev, så att säga. Det kanske man har glömt av dem för länge sedan. Men jag vill ändå rabbla upp dem så ni i framtiden kan se att dessa har haft betydelse för bildandet av fackföreningsrörelsen. Och då tar jag upp pappret och så säger jag så här. Personer som gjorde ett mycket bra jobb i Göteborgs hamn i skapandet av denna fackförening är ju de här då. Carl Hallgren, Carl Axel Kandevik, Ingrid Kandevik, Carl Pettersson, Martin Johansson, Ländvall, Tjockgarne, Reine Trygg, Pelle Danielsson, Axå, Henrik Johansson, Kenny Karlsson, Janne Karlsson, Rolf Gunnarsson, Stig Eriksson, Rune Gustafsson, Håkan Lagergren och Bert Svensson. De var tongivande runt omkring detta. Det fanns många andra också, men de gjorde ett fantastiskt jobb. Och då, när vi har kommit så långt, så säger jag det att då vill vi ifrån Hamnarbetarförbundets pensionärsförening i Göteborg överlämna en liten present till avdelningen som gör att vi vill tacka för de 50 år som har varit här och hoppas nu att ni kan sätta upp den här lilla presenten på ett fint ställe. Och därför så vill jag då att Peter kommer upp och ställer sig upp och så ska vi överlämna en liten present ifrån pensionärsföreningen som ser ut på detta sättet. Och det är ju alltså då Carl Bjerkås som har målat en tavla här till våran glädje. Och den kommer alltså, han är alltså specialist på handmotiv och stadsmotiv i dunkla miljöer. Och jag överlämnar den här och hoppas ni ska få glädje och att ni kan drömma in er i den tiden som var. Så varsågod Peter. Tack så hemskt mycket Christer. Så, tack. Och sen är det så bara då att när jag slutar då så är det så att nu har det gått 50 år. Och då vill jag passa på tillfället att lyckönska er som håller på att jobba med det här nu. Och hoppas då att det kommer gå 50 år till runt omkring den här fackföreningen och att de kommande åren blir lika bra eller bättre än det vi har haft tidigare. Så då säger jag bra jobbat och lycka till i 50 år framåt. Tack för mig. Jag gillar inte